Uppgift 13. Repostående om en dragsfunktionen y lika med f av x, sant eller falsk. Motivera ditt svar. Okej, funktionen f av x är lika med 0 har bara en lösning. Vad betyder det? Y är lika med 0. Det betyder att vi hittar dem i x-axeln. Men vi har en punkt där, en punkt där. Då är det här är falskt. Okej. Ska vi titta på b? Koefficienten framför x upphöjt till 2-termen i funktionens formel är mindre än 0. Alltså vi har y är lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c betyder den här. Den dragas funktion. Om a är större än 0, det ser ut så här, så vi innan. Om a är mindre än 0, det ser ut som ledsen. Det betyder det här är sant. Ja?